Ja, men då kör vi då en liten snabbis. Jag har ju då aldrig gjort det här tidigare, så ni får ha lite tålamod med konstigheter. Jag tänkte dra igenom lite snabbt vad man behöver för att jobba med alkoholbläck. Den som man hittar mest information om online och på YouTube då, kanske framförallt när man letar efter how to, så är det Ranger är en variant av bläck som är rätt svår att få tag på i Sverige. Det finns vissa såna här scrapbooking och pysselställen online som man kan beställa det här varumärket ifrån. Men den är inte helt lätt att hitta. Så, å andra sidan, när man hittar den så, och köper den, så kommer den räcka väldigt länge. För det här är dryga grejer. De håller hur länge som helst. Det som däremot är lätt att hitta, det är Copic. Copic tuschpennor har nog de flesta hört talas om. De tuschpennorna har en refill. Så det här är flaskor med tusch som är som egentligen är ämnat för att fylla på tuschfärger. Och de har jag, det här har jag köpt från Pen Store, tror jag. Det finns, jag har även köpt från Matton butiken. Och det heter Copic Various Inks. Ja. Så det såg ut att vara spegelvänd, så det här blir, ja men jättebra. Men det kanske blir rätt sen. Vi får klippa lite i det här sen. Hur som helst. En annan sort som finns att få tag i Sverige heter Touch. Och den har jag inte hittat så många färger av. Men den finns på typ Panduro. Och där finns det, de har några färger där i alla fall. Det kanske, de kanske kommer plocka in fler varianter så småningom. Så det är de bläck som finns, alkoholbaserade bläckfärger som finns tillgängliga relativt enkelt i Sverige i alla fall. Sen finns det en sort som jag verkligen har letat jättemycket efter, och det är en sort som heter Piñata. Jag lyckades lägga beslag på den här metallfärgen. Jag är jätteglad för det. Och jag kommer nog köra slut på den här, så att jag vill gärna hitta fler. Men jag har faktiskt inte hittat några ställen i Sverige som säljer det ännu. Förhoppningsvis så dyker det väl upp så småningom. I värsta fall så får man väl vända sig till Amazon eller någonting sånt där. Men det är ju inte alltid de levererar till Sverige. Och jag vet inte, jag tycker det känns knepigt att handla från dem, om jag ska vara ärlig. Ja, så det är de bläcker som jag använder. Sen kan man även använda sig av alkoholbaserade tuschpennor för detaljer och när man ska göra saker. Så här har jag en Winsor & Newton tuschpenna som är alkoholbaserad. Så det kan man också experimentera med. Jag ska plocka undan här då. Det som är viktigt att komma ihåg när man håller på med bläck, det är att, eller med alkoholbläck, det är att man kan inte jobba på vilket underlag som helst. Man kan inte jobba på vanligt papper, utan det måste vara ett så kallat syntetiskt papper som väl egentligen är till stora delar plast. Och det är väldigt tåligt och böjligt, och det känns liksom att det kanske inte är papper till 100%, men det är ingenting man ser på det liksom. Och då finns det lite olika, där börjar komma lite såna här pappers, eller ja, syntetiska papper till Sverige. Bland annat har jag sett på att Pandora börjat sälja Lana Vanguard heter det. Så där kan man köpa ett block. Det finns även såna här papper på färg.nu eller farg.nu. Och de säljer då även ett papper som det här är, och det heter Jupo, stavas med i.
Djup på papper är väl det som är mest känt, tror jag, bland när folk som jobbar med alkoholbläck. Vad alla de här papperna har gemensamt, de här syntetiska papperna, det är att när man jobbar med bläck på det här, är att man kan manipulera och köra runt det. Men det fläckar, det blir fläckar, de färgar av sig så att säga i pappret. Så även om man kan manipulera i viss mån eller ta bort eller ångra sig eller ändra saker, så kommer det alltid vara fläckar på den här sorten. Och det gäller Lana Vanguard och det gäller även Jupo. Vad ni än ser online så om att man kan torka av och ändra sig. När det gäller alkoholbläck så fastnar det på pappret i viss mån. Det här är inte ett problem per se. Det är bara ett problem om man förväntar sig att man ska kunna ta bort grejer. För att någonstans så när jag fattade att jaha, det är så här det fungerar, då har jag inkorporerat det i de arbeten som jag gör. Och så finns det då ett annat papper som inte ens heter papper, och det är plastic sheets. Och det pappret blir det inte fläckar på. Där kan man torka av och göra om hur mycket man vill. Och grejen med alkoholbläck är att det funkar skitbra på ytor som är icke-porösa, som det heter. Du kan jobba med det på glas och porslin. Och jag har sett jättemånga som jobbar på kakelplattor som sitter och gör små konstverk, skannar dem och sen säljer dem som prints. Ascoolt. Och det kan man ju torka av hur många gånger som helst. Det fläckar aldrig på sådana material. Vad är då skillnaderna mellan de här bläckerna? Ja, den här Ranger då, som så att säga är någon slags kunglighet i alkoholbläckvärlden. Den är rätt speciell för att färgerna är liksom inte... platta är fel ord, men färgerna är liksom inte riktigt enfärgade. Och för att illustrera så har jag då en färg som heter Eggplant här. Och jag tänker då använda en färg som heter Eggplant för Copic också. Bara för att illustrera skillnaden. Nu måste jag titta åt sidan så jag ser vad hela bläcket är där. Så. Och så. För Copic så är det en ganska jämn, jävligt fräsch färg. Men när jag jobbar med ut färgerna för Ranger, då blir det andra toner i det. Det blir lila, blåa, rosa toner i. Som kan vara rätt coolt. Så det är verkligen värt att försöka få tag på, på just de bläckerna, kan jag tycka. Bara för att få uppleva det. Men det går å andra sidan att man kan ju å andra sidan blanda i färger i, när det gäller Copic då till exempel, så kan man ju ha i andra färger. Man är liksom inte tvingad att använda sig av precis samma färg hela tiden. Man kan mixa ihop dem med och skapa olika såna här schatteringar och så själv. Liksom. Nu valde jag väl kanske en helt crazy färg. Men principen är. Ni fattar principen. Ja, och det här är en väldigt kladdig hobby. Så det är alltid bra att ha lite hushållspapper. Som man kan torka av sig på och göra rent. Ja, det var... det om bläckerna, det var väldigt snabbt. Sen har vi då verktygen då som jag använder mig av som allt som oftast. Det är min linsblåsare, den såg ni in action alldeles nyss. Den här köpte jag på Kjell & Company och det är jätteroligt. De kallar det för blåsbälg på sin hemsida. Jag tycker det är fantastiskt kul. Hoppas de aldrig ändrar det. Det gjorde det å andra sidan jäkligt svårt att hitta någon som hade en sån här i närheten av mig som jag kunde gå och köpa. Men det borde rimligtvis finnas på fotobutiker och så vidare. Och det är väldigt simpelt. Man bara pressar och trycker ut luft med den. Och det här är då kanske det jag använder mest. Det är sugrör.
Nu har jag olika färger på sugrören för att det är nämligen så här att när man blåser en stund på det här så blir det kondens i röret och då spruttar man liksom vatten, ett snyggare ord för ens spott, som kommer ut på, det tar inte skada men det kan bli fläckar av det ibland eller man får sitta och torka, eller det är bara allmänt ofräscht kan vi säga. Så att då, för att hålla reda på vilka sugrör jag har hållit på med, så att har jag blåst med orange ett tag, då får jag lägga den åt sidan, så kör jag blått en stund. Så det finns ett pedagogiskt värde i mina glada färger på sugrören. Bara ett litet tips. Ja, vad ska vi prata om nu? Ja, nej men gud. Ja, sen är det där med alkohol då. Jag har kört med den här är nästan slut, den här lilla flaskan, och jag var lite nervös för gud, ska jag aldrig kunna hitta alkohol igen, det här är inte rätt tider att försöka hitta såna här material på, och men Kjell & Company som brukar ha den här, annars så har ni en lokal Kjell & Company, så hör med dem om ni vill ha det. Annars så hittade jag faktiskt i isopropanol, som det heter, på en affär som heter Eldirekt som fanns i Malmö. Så om ni behöver alkohol av det här slaget. Det ska vara så stark som möjligt. Det spelar ingen roll vilket varumärke det är, eller hög procent. Jag vet inte om stark är rätt ord här. Det ska vara minst över 91% i isopropanol. Allt under det blir bara konstigt. Men om det kniper så kan man faktiskt använda sig av gammal hederlig teröd. Bara för att experimentera hemma. Det har jag gjort. Det går jättebra. Det blir inte så skitsnyggt. Men man lär sig liksom tekniken. Man kan övningsköra med det. Så det är helt okej. Sen har jag såna här små flaskor med alltså, jag tror de heter Fine Needle. Eller någonting sånt där. Den här har jag nog köpt faktiskt på Amazon, som jag snackade skit om nyss, men så är det i alla fall. Det här finns säkert överallt, förpackningar med små flaskor och sen såna här små nåltippar på. Som man, här har jag alkohol, så kan man använda sig, man kan droppa några droppar bläck och sen fylla ut med alkohol, så får man en lite ljusare nyans av färger, eller man kan blanda färger precis som vilken vattenfärg som helst, det är bara att man använder sig av alkohol. Sen använder jag mig av penslar, och det här är vattenpenslar egentligen, som jag har istället för att hälla vatten i skaftet, så har jag hällt alkohol i det. Och de är lite smidiga för att man kan gå in och göra detaljer, rita, måla med och lite mer styrsligt. Och här kan ni se vad jag menar med att färgen, att det fläckar pappret. Det sitter fast, det går inte att rubba den. Jag ska visa sen på grafixen att det går på andra material, får man bort det. Och sen kanske man går in och gör lite prickar och duttar och manipulera i största allmänhet. Så det är jättebra att ha en sån här pensel. Jag kan rekommendera att ha en. Det är ingenting som man kanske har hemma, men de är rätt lätta att få tag i. Och så fyller man bara på med alkohol i skaftet. Tuschföretag har dessutom, det här är Copic igen, brukar ha någonting som heter blenders eller blender pens och så vidare. Och de här är lite, det är alkohol, men jag tror att de har något annat ämne i som gör att man kan blanda färger. Man löser upp färger och så kan man blanda dem. Och det här är också användbart om man vill in och pilla i saker som man har gjort. Man vill justera någon detalj eller så. Den har lite samma egenskap som alkoholen. Så löser upp den och så vidare. Men den
är lite, den kan göra lite mjukare. Den blandar mer färger än vad alkoholen gör. Alkohol i sig skjuter bort bläcket. Så om man droppar så här så bildas en cirkel och sen så åker pigmentet ut åt kanterna. Och det här syns tydligare när man jobbar då på det här som jag pratade om, som är plast egentligen och inte papper, som grafix kallar jag det för. Jag har ingen aning om hur det uttalas, ni får ursäkta. Om man då har en dutt färg här, eller alkoholbläck, spär ut med lite alkohol och skrota ner hela bordet. Jag brukar få hjälpa till ibland med en hårfön för att torka. Jag ska försöka låta bli att prata när jag drar igång hårfönen. När det här är torrt så kanske jag vill ha en vit cirkel i, eller vad det nu kan vara. Och då kan man se att på plasten så skjuter den undan färgen på ett helt annat sätt. Och färgen har inte fastnat i pappret på samma sätt som den gör på Juppo. Och det här kan man ju då hjälpa till med sin lilla käcka pensel. Man kan göra helt rena ytor. Man kan dra ut, jag har fått för mig att göra så, liksom lite tunnare, det har inget namn. Men då kan jag låta färgen så att säga åka ut i kanten så att det blir lite tjockt, och sen så tar jag helt enkelt bort pigment. Och det kan man göra då på det här underlaget, det är plasten, för att den har ju liksom inte gift sig för evigt med underlaget. Så att man jobbar bort det lite, och man kan använda sig av tops och så vidare. Eller lite hoprullat papper har jag använt också för att bara tvätta bort färg. Och sen så har jag liksom en kant. Och när jag jobbar med alkoholbläck så är det lite kanter jag är ute. Jag tycker det är lite läckert. Och det får ju bli lite som det blir, men ibland så vill man hjälpa till. Och det är därför jag har de här verktygen till. Och den här då, det här är en mister. En spraymistflaska. Och det här, det kan vara med varierande resultat, men principen är i alla fall att man spruttar lite och då blir det som droppmönster i själva bläcket. För det är ju den här principen att alkoholen skjuter undan bläcket så det blir som små prickar. Ja, jag tror att den hand glider ihop. Det är just det här, det är lite hit and miss med det här med spray, kan bli lite för tjock på ibland. Så man måste köra lite. Se om det syns. Och här syns det ju hur det funkar på plasten då, liksom, att den verkligen skjuter undan så att pappret syns under. Så då kan man skapa lite struktur då i färgerna. Jag vet inte, det här var snabbt hetsigt. Jag har ingen aning om jag träffade rätt på alla ställen. Men det här är i alla fall grunderna. Det är det här jag använder mig av när jag håller på med mina alkoholbläcker. Så jag tänkte att jag helt enkelt gör en teckning så ni får se hur jag gör. Hur jag använder de här sakerna i praktiken. Så där, då har jag. Det här är Lama Vanguard som jag nämnde tidigare. Och jag har inte bestämt vilka färger jag ska använda. Det var ju oproffsigt av mig. Men jag kan ju köra lite. Det här passar ju inte alls.
Det här tycker jag är lite kul, för att det är verkligen, färglära är inte min starkaste gren, även om jag är nördigt intresserad av färger ibland så det blir larvigt. Men vi kör någon blå och någon laxrosa eller laxröd. Så får vi se hur det blir helt enkelt. Och så brukar jag vilja ha grönt. Allt grönt passar till allt, höll jag på att säga. Vi tar den här så. Och då har jag ett uttryck som jag använder mig ofta av. Och det är lite buskigt under. Och sen så kan jag slänga ut lite blommor eller sådär. Jag håller på att experimentera med lite andra grejer just nu, men jag har inte lagt upp det. Man måste känna sig trygg med sakerna. Så vad jag gör är i princip, jag duttar ut bläck. Det här är en grön färg. Så har vi orange, eller laxröd, eller vad det var. Och så var det någon tjusig petroleumblå, okej. Okay. Det blir säkert skitbra det här. Nu, det här brukar jag välja lite olika. Liksom. Antingen låter jag det torka först och sen så blåser jag ut det. Men nu tänkte jag att jag skulle köra ut det på en gång så att det inte blir allt för många cirklar. Ni vet, det där med att det sitter fast. Att fästen, så att färgen liksom fastnar under. Så då lägger jag på lite bläck, drar ut det. Och så blåser jag. Och genom att variera hur hårt jag blåser så kan jag påverka hur mina, ja, jag vet inte vad det är för något, blad, löver, jag vet inte. Och så kan jag blåsa lite löst. Kan jag använda mig av linsblåsaren. Och då får man lite spretigare mönster. Och det jobbet som linsblåsaren gör, det är dels att den torkar bläcken lite grann. Plus att den skickar iväg den ut så att man kan göra ganska schyssta mönster med linsblåsaren. Jag är väldigt kär i den. Jag har inte haft den så länge. Men tycker om den. Då börjar det genast bli någon slags landskap här tror jag. Och här finns det ju liksom, det här är ju inga regler. Jag bara, ja, duttar och alltså på. Jag försöker lägga bläcket på färgen när den har torkat. Så att det inte blir allt för vad ska man säga, rinnigt liksom. Och bläcket har alltså torkat nu. Det är kanske lite blött här i mitten, men så att det här alkoholbläck, det torkar ju på nolltid så att säga. Och så tar vi underkanten då. Man blåser lite lösare också. När jag använder den här tekniken så
utnyttjar jag det faktum att färgen fastnar då i pappret. Det gör ingenting att det blir snarare en filler. När jag jobbar med plasten ibland så kan jag inte riktigt använda mig av det här stuket för att det blir inte förankrat då på samma sätt. Så det är verkligen både bra och dåligt att färgen sitter fast. Det beror helt och hållet på vad det är man tänker sig göra. Vilket får mig att tänka på just det här. Man ska aldrig ha för höga förväntningar när man håller på med alkoholblick. Man får aldrig vara rädd för att göra fel. Det här pappret är lite för dyrt för att det ska kännas bekvämt att säga jag gör fel bara. Men jag har försökt att hitta ett alternativ som är lite billigare som man kan experimentera lite mer på. Så att jag kommer tipsa om det i så fall längre fram. Om jag någonsin gör en sån här video igen. Okej, då har jag dragit ut kanterna lite, mjukat upp, sänt upp det lite alkohol för att få lite struktur i de lite stora platta ytorna här. Bara. Plus att det blir lite annan känsla på. Det blir lite mixat. Jag gillar när det är lite blandat. Sen klipper jag ofta sönder en tvättsvamp. Och använder mig att sprida lite alkohol lite mer random. Och då sätter jag lite alkohol så här och sen så duttar jag runt. Nu hade den samma färg som den här blåa så att det var helt okej. Och då genast så växer det fram mönster. Man får struktur ganska omgående då. De här kan bli lite för stora också så man får passa sig lite. Men nu är meningen att det ska sprida ut sig och sådär. Men bara som det här är liksom ett knep man kan använda sig av. Och nu tar jag med färgen ut dit. Det här är typiskt en sån här grej. Bara, var det bra eller var det dåligt? Vi vet inte. Vi får se. Gäller att ha en plan, va? Gud vad skönt att inte prata, jag vill bara säga det. Nej, så här är jag van vid att det är. Ja, så där tycker jag. Det blev lite skön. Funkade ju rätt okej ändå. Även om det var en konstig kombination av färger. Jag testar ibland saker som inte ska passa ihop av den anledningen för att se vad som händer. Men jag brukar försöka förankra med grönt alldeles hur som helst. Jag vet inte vad det är som jag varför jag tycker att det förankrar. Jag har ingen vetenskap bakom det ska jag säga. Så kan jag gå runt lite då med den här penseln. Tog jag den med alkohol i nu? Kanske inte. Och så kan jag då göra annan struktur. Jag kan bygga en lite tredimensionell känsla genom att gå in och förändra vad man ser, lägga in lite, jag brukar kalla det här för mina nuts and berries, jag vet inte, det låter lite skandalöst när jag säger det högt, men jag brukar faktiskt kalla det för mina nuts and berries för att det känns lite så här, jag vet inte, som natur, fantasy, natur av något slag.
finns väl nuts and berries på alla olika planeter, säger vi. Sådär, det känns väl lite nature. Eller så. Då är frågan vad jag ska göra för färg på blommorna. Det känns som att jag har tagit hela färgregistret där. Men jag vet inte, kanske lite snällgult. Det här kan bli hur som helst. Jag skulle kanske ha planerat det här bättre, men. Då kör vi dit en blomma där. Pumpa lite långsammare här, för jag vill ha lite bladkänsla på. Om man pumpar fort får man väldigt många. Det kan bli lite mer som en nejlika, och nu vill jag ha lite större rörelse, lite mer böljande. Fråga mig inte varför jag ville ha det, jag bara kände för det. Det är på den nivån liksom. Så här mycket brukar inte jag kläda, men det är för att jag sitter och pratar samtidigt. Jag kan inte göra två saker samtidigt. Här när färgen rullade iväg så fastnade färgen direkt i pappret, så att då var jag tvungen att blåsa upp det lite över det. Så att nu ska ju ingen människa märka att det är en fläck där. Utom möjligen jag då. Alltså jag obsessade jättemycket. Jag vill verkligen tipsa om det. Att det är inte ett problem att färgen fastnar. Men jag trodde verkligen att jag gjorde någonting fel skitlänge. Det var extremt jobbigt när jag höll på. Jag fattade inte. Jag gick ut på YouTube och tittade på folk som gjorde världens vackraste grejer liksom. Och jag kämpade för att hitta samma färger, samma förutsättningar, och det blev bara fläckar. Jag fattar inte. Hur gör de? Men jag har insett att alla har det så. Och en del skiter i det, andra försöker hitta färger som fläckar sig lite som möjligt, och sen så kör de med de färgerna. Och var och en blir salig på sin vattvälling, som min farmor brukade säga. Men det är verkligen, man måste verkligen göra det som känns rätt för en själv liksom. Men det är svårt att veta vad som känns rätt för en. Man måste testa och man måste göra fel. Ja, men det här jag vet inte om det blev så snyggt, men jag kanske kan göra något ordentligt någon gång med de här färgskalorna. Och nu skulle jag en liten penna. Då har jag en penna. Det här är mina enkla skälkar. Eller, ja, ibland är det stammar, ibland är det skälkar. Så där. Så på relativt kort tid så kan man producera en teckning och
en fördel är ju då om man har bestämt innan vilka färger man ska använda och så vidare. Om man har haft en plan liksom. Under normala omständigheter hade jag suttit och gottat mig med färgerna. Jag hade tagit fram min lilla färgkarta där jag har gjort små färgprickar och så sitter jag och föreställer mig hur de ska se ut ihop och så där. Det gjorde jag ju inte nu då, så jag vet inte hur pass bra jag är på att lära er eller tipsa er om saker i det här mediet. Men hur som helst, så här blev det. Hela den här lektionen är ju ett test egentligen för att se om det fungerar. Ni kommer ha 20 000 frågor så ni får väl kommentera och sen så försöker jag adressera det på något sätt framöver. Kanske en ny film. Alla frågor hit och dit. Men det här var extremt snabbt hoppas jag. Och väldigt på ytan. Men i alla fall grunderna för hur alkoholbläck fungerar. Vad man kan hitta det. Och vilket papper man måste använda. Så tack för mig. Ha det så gott.